Hej på dig. Din lilla banan. Nu är det så här att jag vet inte vad jag ska säga. Så vi kör en liten vlogg om ingenting. För jag sitter här med håret bakom öronen. Jag har Cipral på mig. Jag är så jävla varm mot huvudet. Jag har tvättat. Har jag. Jag fick kapsel på. Så här. Har jag en liten grej att visa er. Banan. Nej men seriöst, kolla vilken jävla jättebanan. Det är typ det jag ville säga i den här videon. Typ så här. Står den fan större än mitt huvud liksom. Jävlar, kolla här. Och mitt huvud är stort. Inte för jag vet om det finns så mycket i den. Det är samma. Nu ska jag avsvara hur det. Jag har tvättat och så ska jag ha massa läxor. Vet du, jag har så här kommunikation, lärande och utveckling. Ska jag läsa massor. Sen har jag prov på mitt jobb på måndag. Eller så test. På om jag kan alla säkerhetsregler och grejer. Sen har jag också matte. Typ 15 sidor jag ska räkna ikapp. Jag har svenska nationella prov som måste vara klart. Jag har historieprov. Jag har inte mycket mer. Fotojobb däremot som jag måste göra. Skriva ordning prisförslag och sånt där. Men det är kul. Men ja. Så det är. Och nu vill mamma att jag ska hjälpa till att bära. Men jag har faktiskt inte så mycket mer att säga. Så. Men jag laddar upp den här. Snart. Så hoppas jag kommer någon vart med mina läxor, annars får jag typ gå och döda mig själv. Vi ses! Nu ska jag äta min jättebanan. Okej, det där var lite för värst. Hejdå.